älskling. God morgon. Nu så är det fredag. Jag ska duscha. Jag är redan stressad för att jag ska tvätta håret innan skolan. Jag måste förna den skit. Så nu så har jag sminkat färdigt mig. Det får bara bli så här lite nu på fredagar. För jag och Tilla brukar alltid gå upp på fredagar. Så måste jag ändå bara göra sminket senare ikväll. Och jag vet inte om vi ska ut. Troligtvis ska vi det. Men jag vet inte var. Men ja, jag ska bara till skolan. Och vi har bara en lektion på fredagar. Som är 3 timmar lång. Nej, men just nu så sitter jag och har sminkat mig. Har ätit frukost. Jag ser på The Walking Dead. Alltså, jag börjar se på det. Och sen så slutar jag typ på säsong 3. För att, alltså, när de kom in i det jävla fängelset så blev det ganska tråkigt. Kan jag tycka. Och sen så hände det typ ingenting. Sen blev det lite spännande. Men ni vet den här, om ni har sett det. Med den här andra byn som fanns med han guvernören. Att de typ skulle ta över fängelset och sånt. Då blev det lite spännande. Men sen så var det helt jävla dött. Jag bara, va i helvete. Men sen så hände det här med att han hittade en, han kom in, hittade en familj. Och så kom han in typ i ny grupp. Och så kom de till fängelset igen och typ förstörde det. Efter det har det varit sjukt spännande. Så setting spray. Så efter det har jag varit typ fastklistrad. Så nu är jag ju på säsong 5. Och på Viaplay är det inte fler säsonger. Så jag är det sista säsongen. I så fall, sorgligt. Kolla vem som Leo spanar. Se. Nu så har jag tagit mig ner i badrummet och ska fan i mitt hår. Klockan är mycket. Jag är sen. Eller, alltså jag är inte sen, men jag är efter min tidsplanering. Alltså, kan man ändra typ färgen och konsistensen på denna? För alltså, det här känns inte bra att ta i håret. Jag ska ha håret så här ikväll. Så nu ska jag bara bre en macka. Som jag ska med mig till skolan för att jag hinner alltid bli hungrig under lektionen. Och eftersom vi börjar 12 så är det ju efter lunchen. Jag brukar alltid gå tidigare till skolan. Så att jag är där innan 12. För typ alla andra i klassen är ändå där. Så jag ska bara bre mina mackor. Se lite på Walking Dead. Gå på toa. Sen går jag till skolan. Ja, nu så är jag äntligen hemma från skolan igen. Jag letar efter någonting men jag vet inte vad. Sladd. Just det. Och jag ska ta bilen och köra och handla. Men om man kanske skulle ha bilnyckeln. Det kan vara rätt bra när man ska köra. Så, jag ska bara handla lite saker som jag behöver till mitt gymnasiearbete, bland annat chokolasallad. Och sen så ska jag handla dricka. Funkar det än? Visst ja, åh, fuck. Vår radio har gått i sönder. Och det är skittråkigt att köra bil utan musik. Ska jag spela från mobilen? Nej, men nu så ska jag köra iväg. Jag har lite panik för jag glömde mitt körkort. Så jag måste köra hem och hämta detta efter jag handlat på Citygross. Hehe, ojsan. Så. Nu har jag varit och handlat. Fruktsoda, för vi skulle ha någon drink ikväll. Pepsi Max. Festis. Chokola. Passerad. Tomat. Just det, katterna har fått kattgräs av Emilia. Hon hade med det till skolan. Hon hade odlat. Jag tänkte att man kunde ställa det här bredvid deras vatten. Kolla Sigge. Ja men kul, vad kul. Ska du ha hela plantan? Ska vi ha den här? Så kompis. Nu så ska jag försöka hitta kläder till ikväll. Det är liksom så här.
typ en timme innan jag bara, vad ska man ha på sig, kanske kläder, hade varit bra. Ja. Yeah. Welcome to my closet. Yes. Ska se vad man kan hitta. Så jag tror att jag ska ha detta. Denna tröjan. Den från Sara som jag visat en haul. Som man inte får över huvudet, så nu jag får denna på mig för evigt. För jag kommer inte få av den. Och den är jättegenomskinlig. Men jag har en sån här fin BH under med ett sånt här snöre. Såna här vanliga svarta kontorsbyxor. Jag vet inte om jag ska ha dessa skorna, för jag har de här skorna. Jag tycker vi bara till min skohylla. De. Men varenda gång jag har dem så blöder mina fötter. Så jag vet inte om jag ska ha dessa istället och spara. Hjälp. Jag är inte full igen. Jag tar lugnt. För att spara mina fötter lite. Jag filmar mamma och Stina. Vad ska du henne i dag? Begravning eller? Ja. Jag rörde det varma. Det gjorde jätteont. Så ikväll så ska jag till det till hipp. Ja. Vi bäddar för helgen också. Men typ. Det finns inte så jättemycket att välja på. Ofta så har de bra musik. Vilket är ett stort plus. För ibland, typ på klubb 11. Musiken de spelar där. Alltså det är låtar som man aldrig har hört. Och det är inte kul att dansa och sjunga till låtar man inte kan. Men de brukar alltid ha bra musik på hip. Så här ganska blandat och så. Typ som på KB. Där är också bra musik. För det mesta. Så min lilla lock. Men jag på andra hållet. Alltså så att den kommer... Det här utåt? Ja, bort från ansiktet. Nej, inte så. Alltså... Nu har du inte ens den på plattan. Oj då. Så då. Mm. Det här var bättre i så fall. Ja. Ja, andra hållet så. Ja, nej, inte det, andra hållet. Så. Du kan inte hålla för länge för att komma ihåg att fan bränna så. Och så drar du neråt bara. Ja. Ja. Vi kan göra lite sådana, eller vågor. Ja. Jag går ihåg och har stört den i knäna. Hej då. Hej då. Låt. Tack. Är det vodka eller vatten? Det är vodka. Ja, okej. Jag tänkte dem igen då. Fyga som sitter vodka är det då? Ja. Då får vi gissa på hur mycket. Jag kan... alltså, centiliter. 33 centiliter är ju en bok. Ja. Typ. Ja, det var gott. Jag smakade typ precis som den. Ja, för jag drack en sån på Malta. Mm. Klockan är 12.50. Jag har ätit frukostduschat och sånt här. Gårkvällen. Alltså, ni fattar inte hur dåligt det var på hip. Alltså, det var typ... För det första, det var skitlång kö, så det tog jättelång tid att komma in. Men det märktes liksom inte att det var lång kö när man kom in, för det var typ ingen. Och, alltså typ såhär, när klockan var 1, det är ändå, alltså sent, då borde det ändå vara folk som liksom är uppe på dansgolvet och dansar.
Det var typ så 3 personer. Så sen så fylldes det liksom med folk. Men sen så bara alla gick igen. Så det var typ så jag och Tilda som var där. Så det var, alltså det var skitstelt. Vi konstaterade typ att det var den sämsta utekvällen vi har haft någonsin. Andra delar var roliga, men själva klubbdelen, nej. Alltså det var riktigt dött. Ska vi gå ut? Kom då. Ska bara ta min telefon. Men kom, ska vi gå ut? Kom. Kom då. Ska vi ut där ute? Jättekul, Sigge. Var är din bror? Där kommer han. Hej Olle. Hej kompis. Hej. Kom då. Hej du. Ja. Kom då min sanna. Oj. Ja. Nu är Buster här. Passa. Vänta. Passa. Hej. Ja. 5 kronor kan vi väl köpa plasmon. Nu så håller jag på med att göra pizzan. Som jag ska ha med i mitt gymnasiearbete också. Så nu så är pizzan färdig och jag har fotat den. Så nu är det klart. Så nu tänkte jag äta den. För att jag är hungrig. Gott, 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 gott. Oj, oj, oj. Vad fan gör du? Det är någon som grillar. Nu ramlar jag över honom. Trampar. Trampar hon på dig, Bosse. Stackars Bosse. Jag bara trodde du då. Det är så cool. Så, nu så har vi bara suttit och sett på The Walking Dead. Och de har bara till säsong 5 på Viaplay. Så jag mailade dem och frågade när, om de när säsong 6 kommer. Jag fick svar jättesnabbt av Samuel. Ja. Och de skulle väl fixa det senare. Nu har vi börjat se på en ny serie. Vad heter den? Dawson's Creek. Ja. Mycket tramsig serie. Och nu ska vi... Skulle du säga något? Nej. Och nu så ska vi gå hem med Basse. Det är fint väder idag. Så jag har suttit ute i några timmar. Klockan är 12:30. Jag har suttit ute sedan typ 11. Jag åt frukost ute till och med. Jättehärligt väder så länge man har. Jag har vinterjacka på mig. Och sitter i solen där det inte blåser. Så är det skitvarmt. Eller inte skitvarmt men varmt. Kolla så fågelträdgården är på. Ja, här har vi däck också. När han inte är någon grönska. Vad gör du? Så kul. Här sitter jag på en soppåse. Och har redigerat lite. Lever livet. Stina! Ja. Va? Vi äter korv, grillar för första gången i år. Mm. Gott. Mm. Mm. Jag ska ha en till. I den stora grillen. Så här har vi det. Gott, gott, gott. Eller hur? Mm. Klockan är nu 17:53 så alldeles snart 6. Ja, mamma och pappa bestämde precis att vi skulle åka till Ullared imorgon. Så ni kan förvänta er en GK-hall alldeles snart. Jag tänker inte vlogga där för att jag... Det kommer inte bli någon vlogg liksom. För kul att filma när jag åker dit och då kommer jag typ inte kunna filma någonting där. Jag är i en affär, hur kul är det? Inte allt kul, vad händer här? Så ja, jag ska bara göra färdigt mitt gymnasiearbete nu för att vi har vernissage på tisdag. Och det kanske, nu när jag tittar på vloggen så ser det jättekonstigt ut när jag bara gjorde en pizza och bara i mitt gymnasiearbete. Men jag gör en kokbok för er som inte visste det. Så det är inte så konstigt som det ser ut. Men ja, jag är skittaggad nu. Jag ska skriva färdigt också min inköpslista till GKs. Men jag behöver liksom, det är inte så jättenoga för jag ska dit på påsklovet också med Tilla och Emilia så...
ja. Om jag glömmer någonting kan jag köpa det då. ja, det var faktiskt allt för denna vloggen. Förlåt om den var tråkig. Men jag gör inte så mycket saker. Jag har inget liv. Och glöm inte att följa mig på Instagram. Lägga till mig på Snapchat. Kolla in min blogg. Och så ses vi helt enkelt i nästa video igen. Hejdå!